Sedan vi med Jonas Ahlströms hjälp började odla potatis i Sverige under 1700-talet har vi vant oss vid att alltid ha potatis att duka våra bord med. Odlingsmetoderna har utvecklats och förändrats med tiden och den kommersiella potatisodlingen är numera högt mekaniserad. Att den skördade potatisen ska vara av god kvalitet när vi äter den är självklart och det gäller även för den potatis som används inom storkök och inom industri som råvara för olika potatisprodukter som till exempel chips och potatisstärkelse. På den största delen av potatisarealen odlas potatis avsedd för direktkonsumtion. Men även odlingar för stärkelseindustrin är betydande. En potatisplanta kan, om den får förbli frisk, producera mer än 1 kilo potatis. Tyvärr är det inte bara vi människor som tycker om potatisen från åkrar och täppor, utan också många andra organismer som insekter, svampar, nematoder och virus. Vi kommer här att visa några exempel på skadegörare som kan angripa potatis och vad vi kan göra för att skydda grödan. En av de mest betydelsefulla sjukdomarna är potatisbladmögel som under regniga somrar orsakar stora problem för odlarna. Bladmögel är en av världens mest ökända växtsjukdomar. Den orsakade The Great Potato Famine på Irland i mitten av 1800-talet. Där hade man börjat odla potatis redan vid mitten av 1600-talet och den hade visat sig vara en idealisk gröda för irländska förhållanden. Många fattiga på den irländska landsbygden levde som torpare med en liten markplätt där de skulle kunna odla hela sitt behov av mat. Potatis gav stor avkastning även på dessa smålotter och blev snabbt en betydelsefull del av kosten för stora befolkningsgrupper. Vid mitten av 1840-talet kom så katastrofen. Under 3 regniga år i rad ruttnade potatisen i jorden på grund av bladmögel, en ny sjukdom som ingen tidigare hört talas om. Utan potatis svalt både bondens familj och hans djur. Mer än 1 miljon av Irlands befolkning på 8 miljoner dog av svält och 2 miljoner emigrerade. Irlands befolkning har ännu idag inte nått den storlek den hade före 1840. Bladmögel och svält var inte unikt för Irland. Stora delar av den europeiska kontinenten drabbades av samma fuktiga väder och samma dåliga potatisskörd. En ny vetenskapsdisciplin, växtpatologi, växte fram ur sökandet efter orsaken till potatissjukan. Den tyske botanisten Heinrich Anton de Bary publicerade sina iakttagelser om bladmögelsvampen Phytophora infestans år 1861. Hur ser då denna fruktade sjukdom ut i fält? Oftast ser man bladmögel först som små svarta fläckar på bladen på en eller flera plantor. Fläckarna breder sedan ut sig över bladytan och svampen börjar producera sporer som med hjälp av regn och vind kan spridas till nya plantor i närheten. Bladmögel kan angripa alla delar av plantan. Sjukdomen kan uppträda på skälkar, blad och blommor i plantans topp och även på de skördade knölarna. I fuktigt och varmt väder kan bladmögelepidemin få ett mycket snabbt förlopp. Så här kan ett fält se ut 2 veckor efter det första synliga angreppet. Bladmögelsvampen växer inuti plantan som ett finmaskigt nät av myceltrådar. Vid fuktig väderlek växer den även utanpå plantan och speciellt sporer och sporbärande organ framträder då tydligt. Mycel av Phytophora infestans är genomskinligt ofärgat sett i mikroskop. Under det epidemiska förloppet av denna sjukdom är det sporangier som sprids. De ser ut som citroner i formen och är cirka 300-dels millimeter stora. När sporangierna landar på värdväxten och miljöbetingelserna är de rätta kläcks sosporer ur sporangierna. Vid högre temperaturer kan sporangiet gro själv och infektera bladen utan att bilda några sosporer. Sosporerna är försedda med 2 flageller
som gör att de kan simma och på så sätt infektera flera punkter på bladet. När så alla sosporer kläckts blir det till slut bara ett tomt skal kvar av sporangiet. På angripen blast finns gott om sporer som med regnets hjälp kan sköljas ner i jorden och infektera knölarna och ge upphov till brunröta, som är ett allvarligt kvalitetsfel. Svampen kan övervintra infekterade knölar kvarlämnade i fält, i avrenshögar eller i utsäde. De här knölarna kan sedan ge upphov till angrepp som kan starta epidemin nästa år. Bladmögelsvampen har två parningstyper kallade A1 och A2. När angreppet har gått så långt att fläckarna på bladen börjar växa ihop är risken stor att detta träffar på varandra. Då bildas speciella vilsporer, så kallade osporer, som kan överleva flera år i jorden och sedan infektera nästa potatisgröda i växtföljden. Undersökningar vid Sveriges lantbruksuniversitet har nu visat att svampens båda parningstyper är jämnt fördelade i alla potatisområden i Sverige och att det ofta förekommer i samma fält. I angripna fält är det därför inte ovanligt att man hittar osporer i potatisbladen. Vad kan man då göra för att komma till rätta med potatisbladmögel och brunröta? De flesta odlingsåtgärder som har effekt mot bladmögel och brunröta motverkar även andra växtsjukdomar. Den kanske viktigaste åtgärden man kan göra är att välja sorter som inte är mottagliga. Vad gäller bladmögel och brunröta är de mest odlade sorterna idag mottagliga, något som medför ett stort behov av kemisk bekämpning i potatis. Information om de olika sorternas resistensegenskaper finns att tillgå vid Lantbruksuniversitetet eller från olika rådgivningsorganisationer. Potatis ska helst inte läggas in oftare än vart fjärde år i växtföljden. Detta för att minska angrepp av skadegörare som till exempel nematoder, groddbränna och numera även bladmögel i och med förekomsten av osporer. Ett friskt utsäde är grundpelare för all växtodling. Detta gäller inte minst för potatis och dess skadegörare. Smittat utsäde kan medföra att angreppen i fältet börjar utvecklas tidigare än om angreppen kommer från en smittkälla utanför fältet. Väckning eller förgroning av utsäde kan ge 1 till 2 veckor tidigare skörd. Det här ökar chansen för att få en skörd fri från virussmitta och brunröta. Potatis bör inte odlas på dåligt dränerade jordar. Angreppen av bladmögel börjar oftast i fuktiga områden i fält. Bevattning bör också utnyttjas med förstånd eftersom det kan öka risken för sjukdomsangrepp i grödan. Förutom att fungera som mekanisk ogräsbekämpning ger väl utförd kupning ett skydd mot infektion av knölarna. Den uppkupade jorden skyddar dessa från att komma i kontakt med bladmögelsporer nersköljda från blasten. Kemisk bekämpning är ofta nödvändigt för att hålla potatisen fri från bladmögel. Bekämpningen måste påbörjas innan grödan blivit smittad. Behovet av att bekämpa bladmögel varierar mellan olika år och mellan olika delar av landet. Vädret är en avgörande faktor för hur stora problemen blir. Under ett regnigt år kan det vara svårt att klara av att hålla grödan frisk trots intensiv användning av svampbekämpningsmedel. För att anpassa bekämpningen till det verkliga behovet utvecklas system för att kunna ställa prognos för risken för angrepp av bladmögel. De här systemen är baserade främst på väderdata men tar också hänsyn exempelvis till den odlade sortens motståndskraft. Blastdödning är en viktig åtgärd i bekämpningen av brunröta. För att undvika infektion av knölarna vid skörden skall då mängden smitta i jorden vara så liten som möjligt. Därför rekommenderas en period på 2-3 veckor efter det att blasten är helt död innan skörden påbörjas. En tidig blastdödning minskar också risken för virussmitta i skörden.
Potatisplantan är attraktiv även för ett flertal andra skadegörare. Här följer ett urval av olika sjukdomar och skadedjur som kan förekomma i potatisfält. Bland insekterna finns flera bladlusarter, i detta fall av släktet afis. Bladlöss kan skada potatisen genom att direkt suga i sig växtsaft eller sprida växtvirus. Men bladlössen har också sina naturliga fiender, som till exempel nyckelpigan och dess larver. Störst betydelse har bladlössen på potatis som spridare av eller vektor för virussjukdomar. Växtvirus kan inte överföras via luften på samma sätt som förkylningar hos människan, utan behöver en så kallad vektor. En virussmittad planta får ofta krusiga blad, och från dessa kan bladlössen sprida virus till friska plantor i närheten. Sen kan virussmittan spridas vidare till potatisknölarna, och används dessa sedan som utsäde får vi nya virusinfekterade plantor. Genom att fånga vingade bladlöss i insektsfällor, så kallade sugfällor, och sedan identifiera bladlusarterna kan vi förutsäga risken för spridning av virussjukdomar och också vidta lämpliga motåtgärder. För att minska risken genom att till exempel skörda potatisen innan den blivit allvarligt smittad. I grödor som är svårt angripna av insekter kan symptomen ibland likna angrepp av olika svampsjukdomar. De vanligaste symptomen och största skördeförlusterna, upp till 10 ton per hektar, orsakas av stritar och stinkflyn. Både stritar och stinkflyn suger i sig av växtsaften och ger samtidigt upphov till deformerade och intorkade blad som vissnar och viker sig inåt. Även trips orsakar sugskador på bladen. Tripsarna är cirka 1-2 mm stora, och det är ovanligt med allvarliga angrepp. En annan viktig grupp skadegörare är cystnematoder. De första symptomen på nematodangrepp är fläckar i fält där plantorna ser allmänt lidande ut. Allt eftersom nematoderna förökar sig breder fläckarna ut sig i fältet. Nematoderna förekommer i jorden och angriper potatisplantans rötter. På de angripna plantornas rötter kan man se små gulvita cystor. Nematodhonor som ombildas till kapslar fulla av ägg. Nematoder bekämpas med god växtföljd och genom att använda resistenta sorter. Torrfläcksjuka orsakas av en svamp av släktet Alternaria. Torrfläcksjuka trivs till skillnad från bladmögel under torra år. Symptomen brukar visa sig först ganska sent under säsongen och brukar inte orsaka förluster som motiverar en bekämpning. En av de viktigaste skadesjukdomarna på potatis är Rhizoctonia solani, som ger upphov till flera olika sjukdomar. Groddbränna på groddar, laxskrov på knölar och filtsjuka på skälkar. Angrepp av groddbränna visar sig vid uppkomst genom att beståndet blir ojämnt och luckigt. Antalet skälkar per knöl blir reducerat på grund av att svampen dödar en eller flera av sättpotatisens groddar. Svampen angriper ett flertal växter och kan även överleva på växter i marken. Symptomen på vuxna plantor är en filtliknande beläggning av svampmycel på skälkarna vid markytan. På knölarna bildas en svart beläggning, så kallad laxskorv. Friskt utsäde, betning och en god växtföljd gör det möjligt att kontrollera sjukdomen. Det finns ett antal skadegörare förutom Rhizoctonia som angriper knölen och som ger symptom på skalet. Samlingsnamnet för sådana skador är skorv och orsakas av svamp eller bakterier. En bakterie som är ganska vanlig på potatis orsakar skälkröta eller skälkbakterios. Bakteriens vetenskapliga namn är Vinia carotovora, och den kan angripa både skälkar och knölar. Symptomen är ett svart illaluktande och blöt röta på skälkar och knölar. Friskt utsäde är en av de viktigaste åtgärderna för att förhindra spridning och skördeförluster.
Det bedrivs intensiv forskning både i Sverige och utomlands för att hitta nya vägar att bemästra potatissjukdomarna. Vad beträffar potatisbladmögel har detta arbete blivit ännu viktigare på grund av de förändringar hos skadegöraren som har ägt rum under slutet av 1900-talet. De båda parningstyperna av bladmögelsvampen A1 och A2 är numera vanligt förekommande i svenska potatisfält, och det är inte ovanligt att man finner osporer i prover av angripen blast. Detta gör att det har blivit än viktigare för den enskilda odlaren att undvika bladmögel i sina fält, eftersom osporer troligen kan utgöra ytterligare en källa till bladmögelsmitta. För att kunna ge odlarna ett friskt utsäde plomberas potatisutsäde vid statens utsädeskontroll. Här kontrolleras utsädet för förekomst av en rad sjukdomar, som till exempel virus. Och varje utsädesparti får en beskrivning av sitt hälsoläge. På Nordiska genbanken förvaras plantmaterial från olika grödor som kan vara av intresse för nordiskt jord- och trädgårdsbruk. Här finns också många gamla potatissorter bevarade. Sorter som annars skulle försvinna på grund av att de inte odlas längre. De här gamla sorterna kan vara av stort värde för växtförädlingen. Avgörandet mellan att få en gröda angripen av sjukdomar och andra skadegörare eller inte hänger alltså inte bara på vädret utan till stor del även på odlaren. Med kunskap om en skadegörares biologi och en del sunt förnuft kan man undvika skördebortfall och kvalitetsförsämringar. Från produktion till konsumtion är det lång väg, och i alla led längs vägen eftersträvas en produkt med högst ställda krav på kvalitet. Utgångspunkten för att få en slutprodukt som är omtyckt av oss konsumenter är att odlaren skördar potatis av hög kvalitet, och detta beror till stor del på förekomsten av olika skadegörare i grödan under odlingssäsongen. Forskare, rådgivare och odlare bidrar alla på sitt sätt till att öka kunskapen om växtskyddsproblem i potatis och med att hjälpa till att minska problemen med skadegörare inom odlingen.